enkelt. Jag känner igen några av namnen från deltagarlistan, men för er som inte har stött på mig eller som jag inte har träffat innan så heter jag Johan Magnusson. Jag jobbar som brandingenjör på enheten för samhällsplanering på Räddningstjänsten Storgöteborg. Jag är den från vår samhällsplaneringsenhet som har haft mest hand om frågor gällande elbilar och solcellsanläggningar och lite sånt. Så jag har suttit en del nu med Bebo och Charlotta och Maria och försökt få lite samsyn i branschen kan man väl kalla det. Jag tänkte jag skulle dra en liten kort presentation om vårt perspektiv på det hela. Och med vårt så menar jag Räddningstjänsten Storgöteborg. Det skiljer sig lite åt mellan de olika räddningstjänsterna vad man tycker och tänker om den här frågan. Men det här blir våra synpunkter på det hela i alla fall. Presentationen kommer gå rätt fort. Så vi får försöka spara frågor och så till efter, tänker jag. Så kan vi se om det finns tid för det. Och frågor ställer man enklast genom att skriva i chatten eller räcka upp en hand. Så ska vi se vilka som är intresserade av att diskutera här efteråt. Dagens punkter som står på agendan i alla fall, det är att dra lite kort om bakgrunden till varför vi har dragit igång allt det här. Vi har gjort, som Maria nämnde, en kortare kartläggning av några av fastigheterna som är med inom Bebos bestånd eller vad man vill säga. Där vi har tittat lite på olika förutsättningar för solcellsanläggningarna. Sen så tänkte jag gå igenom lite av de vanligt inkommande frågorna som vi får till vår enhet gällande just solcellsanläggningar och kanske försöka ge några svar, om än kanske lite luddiga ibland för vissa av dem. Sen så till sist tänkte jag dra igenom lite kort om vårt pågående utvecklingsarbete och vart vi ser att det lutar åt i framtiden. Lite kort om insatsmetodiken då. Jag har tagit några bilder här från tidningsartiklar. Ni som är med inom Framtiden-koncernen eller är från försäkringsbolaget Göta Lejon kanske känner igen de här bilderna. Det här är i alla fall från en vindsbrand på Decembergatan för några år sedan. Där man fick otroligt stora skador och man var i princip tvungen att bygga om hela byggnaden. Vindsbränder är ett rätt vanligt förekommande brandscenario som vi ställer oss in, som vi står inför. Och det som oftast sker är att det är spridning från en lägenhet under via takfoten upp på en vind där det antingen finns brännbart material i konstruktionen eller som är väldigt vanligt i gamla byggnader, det är då att man har vindsförråd eller liknande och då får man såklart en hög brandbelastning där. Det här skapar ju lite problem för oss såklart. Så det innebär ju att vi behöver ta oss upp till vinden för att göra insatser. Traditionellt så har man gått upp för trappor och liknande och försökt göra insatser invändigt, men vi arbetar ju mer och mer ifrån säkra positioner som till exempel i våra stegbilar eller liknande. Men kort kan man väl säga att det är rätt svåra insatser och vi får ofta väldigt stora skador både från branden men också från släckvatten som vi behöver använda. Lite kort om verktygen som vi använder. Vissa av er, speciellt ni inom räddningstjänsten, hoppas jag, har sett den här innan, men vi har något som kallas för en skärsläckare. Det innebär att vi kan stå på utsidan och egentligen trycka in vatten genom väggen för att kyla branden. Och då får vi en väldigt bra temperatursänkning, vilket gör att vi lättare kan gå in och göra insats inifrån senare. Så det är väldigt praktiskt. Det är också ett verktyg man kan använda direkt från korgen och då är det såklart mycket lättare eftersom att man inte behöver ta sig in i själva byggnaden och riskera saker där. Dimspik är ett annat verktyg som har lite liknande funktion. Man försöker ta sig igenom taket och lägga på vatten från utsidan. Så de här två verktygen har blivit vanligare och vanligare att man använder under insatser mot tak- och vindbränder. Men har man då solcellspaneler som täcker delar eller stora delar av taket så blir det såklart mer problematiskt. Och det här är de huvudpunkter som vi har identifierat som vår problembild. Det är egentligen inga jätteöverraskningar kan man tycka, men jag tycker ändå det är värt att liksom nämna dem lite grann. Det är svårt att identifiera solcellsanläggningar på mark, speciellt om vi pratar flerbostadshus eller andra kontorsbyggnader till exempel som är mer än en två, tre våningar. Vi kommer ju ofta fram och då behöver man orientera sig och
att se taken från en uppställningsplats in till byggnaden blir ofta rätt svårt. Ofta finns det dålig information om anläggningar på plats. Så i och med att det inte finns något krav på att man måste skylta upp eller liknande så är det rätt många solcellsanläggningar som saknar skyltning helt. Och det blir ju såklart ännu svårare för oss att identifiera vad det vi har att göra med då. Vi har rätt dålig kunskap kring risker med likström bland vår insatspersonal. Tvärt emot vad många tror så är det inte jättemånga insatspersonalen som arbetar som elektriker numera. Så det är lite dålig kunskap om riskerna och hur de ska hanteras på ett vettigt sätt. Och därav tar man en mer defensiv hållning då. Tidigare nämnda likströmskablage. Det är väldigt svårt att utläsa vart det ligger ibland. Förhoppningsvis ligger det synligt och tydligt uppmärkt, men i många fall drar man det in i tak eller inneväggar eller på andra dolda utrymmen där vi i värsta fall kan behöva ta oss in och sen så ligger det kablage där och då är det väldigt svårt för oss att veta hur vi ska hantera den här situationen. Ja, skyltning av byggnader och utrustning. Det finns väldigt många olika typer av system med olika komponenter i dagsläget och det är en djungel att hålla reda på helt enkelt, speciellt under så pressade situationer som en brand är. Solcellsinstallationerna är såklart hinder för släckarbete på tak i och med att man inte vet hur panelerna påverkas av brand eller andra skador. Och ihop med att man behöver röra sig över taket så är det såklart svårt när vissa delar är blockerade av panelen. Dessutom har vi nu på senare år, vartefter anläggningarna blir lite äldre, sett att det finns en del problem med installationerna som även skapar risk för att bränder startar. Så det är inte bara problem med själva insatsen på grund av brandanledning, utan vi ser även att det finns en ökad risk för att brand startar i och med att man har mer elektriska installationer. Så det är vår övergripande problembild då. Jag sa innan att vi hade tillsammans med Bebo gjort en liten kartläggning och där så tittade vi på 11 stycken anläggningar som medlemsföretagen var snälla nog att förse oss med. Det var egentligen en väldigt enkel kartläggning där vi sände ut 20-tal frågor om solcellsinstallationen, om kapacitet och lite om utformning, underhåll och dokumentation och så. Vi fick in svar från lite olika byggnadstyper, vilket var väldigt bra, så att man kan se hur det skiljer sig åt och vilka likheter som finns. De flesta var flerbostadshus, men vi fick även in en skola, ett sjukhus och lite kontorsbyggnader. Så det var väldigt intressant. Kan kort nämna att det var 7 kommunalt ägda bolag och sen 4 privatägda anläggningar. Fokusområdena för frågorna. De här 20-talet var, om man vill gruppera ihop dem, så gällde det dokumentation för anläggningen, det vill säga information som vi också kan ta del av. Själva installationen, om det var gjort av behöriga eller certifierade personer. Utformningen, det vill säga placeringen av alla komponenterna som växelriktare och kablage med mera. Skyltning, hur tydligt man har skyltat upp anläggningen för att kunna underlätta vid en insats eller för andra arbeten. Och sen även vissa frågor kring underhållsarbete och löpande underhåll för att se till att anläggningen håller över tid också. Inom det förebyggande arbetet då, det som vi egentligen ser som att man försöker minimera risken för att en brand uppkommer i anläggningen. Där ser vi ju egentligen det löpande underhållet som en väldigt stor faktor och det är väl någonting man har tryckt på i försäkringsbranschen rätt länge när det gäller normala elinstallationer också. El är ju ofta en källa till brand och för att det ska minimera, för att man ska minimera risken helt enkelt så behöver det både vara korrekt installerat men man behöver såklart se över sin anläggning över tid också. Sen tittar vi på korrekta installationer enligt Elsäkerhetsverkets rekommendationer. Och då säger jag korrekta inom citattecken kanske. Men det är väl egentligen att man har använt sig av behöriga firmor och att saker och ting är monterade på korrekt sätt så man slipper problem med det. Bra placering på utrustning som växelriktare, batteri och kablage. Och då är en bra placering utifrån vårt perspektiv då. Kommer prata lite om det sen, men vi har ju
ställt som önskemål i alla fall att man ska försöka placera växelriktarna så nära solcellspanelerna som möjligt för att minimera onödigt likströmskablage genom byggnaden. Och behöver man ändå dra in väldigt kablage så vill vi gärna se att det är synligt och tydligt uppmärkt och lite samma sak. Funktionskontroller av utrustning som brandkårsbrytare och andra redskap. Där så ser vi gärna att man dels installerar de här delarna men också att man har med i sitt löpande systematiska brandskyddsarbete. Så att det inte bara blir en, ja, någonting man har för syns skull utan att man ska kontrollera att saker och ting fungerar som det är tänkt. Vid en insats då, för att underlätta för vår del, så hade vi en del frågor om skyltning, orienteringsritningar eller annan dokumentation som kan visa hur anläggningen är utformad. Ska hjälpa oss att planera vår insats. Och då gäller det främst placering på paneler, kablage, växelriktare och brandkårsbrytare. Ytterligare dokumentation skulle kunna vara ifall man har flera solcellsfält på samma byggnad så att man vet vilken del som bryts när man gör vad och vart man kan komma åt övriga komponenter i anläggningen helt enkelt. Sen så frågar vi en kontaktperson. Om kontaktpersonen med kännedom om anläggningen så kan jag assistera vid behov och kan hjälpa oss att klara lite närmare hur allting ser ut och ja, kan hjälpa till vid behov helt enkelt. Här är resultatet från kartläggningen där vi ser ja-svar som något positivt, det vill säga man har de här delarna som vi har efterfrågat och ett nej då blir egentligen att man har inte det på plats vad man vet om just nu. Det fanns en hel del svar som även innebar någon sorts att man inte vet säkert kan finnas eller kan inte finnas men på något sätt indikerar det att man inte riktigt har kännedom om sin egen anläggning också. Så det säger ju någonting till det. Bara för att göra en grov generalisering så kan vi väl säga att de privat ägda fastigheterna hade en lite bättre nivå generellt när det gäller kunskap om sina egna system. Och jag vet inte om det säger någonting, det kan ju vara en enkel faktor som att anläggningen kanske är lite nyare eller så. Men jag tyckte att det var en värd observation att tydliggöra ändå. Och där kanske vi kommunalanställda har lite utvecklingspotential helt enkelt. Så, då tänkte jag att dra 5 stycken vanligt inkommande frågor lite snabbt också. Den första absolut vanligaste som vi får, det är såklart vad ställer ni för krav när det gäller solcellsanläggningar? Och så som vi tolkar gällande regelverk kan vi inte ställa några egentliga krav utan allt vi har skrivit ner i våra råd och anvisningar det är bara rekommendationer eller önskemål eller hur man nu vill se på det. Plan- och byggförordningen gällande räddningsmanskapets säkerhet är ju ja, den är ju rätt generellt skriven så i värsta fall kanske man skulle kunna hävda något sånt men vi vill väl inte hamna i den situationen där vi behöver gå den juridiska vägen utan vi uppskattar en dialog helt enkelt och som grund för den dialogen så har vi tagit fram våra råd och anvisningar som även finns på vår hemsida. Och de allra flesta större räddningstjänsterna i Sverige har något liknande eller att man hänvisar till till något som finns helt enkelt. Så vi rekommenderar alla att man börjar diskussionsrundan med att kika igenom de lokala råd och anvisningar som finns. Behöver vi brandkårsbrytare? Ja, det beror på brukar vi säga. Jag vet att alla inte är riktigt överens här. Mina kollegor Nina och Anders i Räddningstjänst Syd tittar på er. Men vi har i alla fall tagit en ställningstagande som säger att är det kortare sträckor med synligt kablage i relativt enkla byggnader då tycker vi inte att det är nödvändigt. För om man ska sätta in utrustning för så mycket pengar bara för att bryta 2-3 meter kabel som vi ändå känner att vi kan hålla koll på det ser vi inte som något nödvändigt att göra. Har man där långa invändiga likströmskablage dolda innertak eller innerväggar, då är det en helt annan fråga och då brukar vi säga att man behöver sätta in någon sorts brytning där. Men såklart, man hamnar i många gränsfall och där behöver vi göra individuella bedömningar. Vi slutar väl oftast i att man åtminstone lyfter punkten när vi har diskussioner om lite större anläggningar. Och sen får vi titta på ritningarna ihop med den som är beställare eller den som är fastighetsägare. Men det är en svår fråga och
Vi kanske får omvärdera vårt ställningstagande i framtiden, men just nu är det här det bästa vi kommer fram till i alla fall. Vad vill ni ha för skyltning och dokumentation? Det finns här en generell beskrivning vad vi önskar se i råd och anvisning 122. Men kort sagt kan man väl säga att det är egentligen någon sorts översiktsritning med paneler och kablage och växelriktare utmärkta. Har man höga tak där det är svårt att identifiera att det finns en solcellsanläggning vill vi gärna ha skylt på fasad och i entrén. Gärna, ja, helst på fasaden, men är det arkitekter som protesterar för mycket så kan vi tänka oss ha något vid brandförsvarstablån som vi ofta går till först ändå. Vi önskar kontakt till anläggningsskötare eller personlig kunskap. Det här är lite svårt, vi ställer inte krav på att någon ska sitta i jour liksom och vänta på att vi ringer. Men har man någon som antingen gjort installationen eller någon anläggningsskötare som sköter underhållet eller liknande så är det till väldigt stor hjälp. Kräver ni optimerare? Nej, vi har inte tryckt så hårt på det just från vårt håll. Men det är troligtvis en bra säkerhetshöjande åtgärd i och med att man kan bryta större delar av anläggningen på ett lättare sätt. Vi har sett att det innebär vissa andra problem med tillförlitlighet och att det även skapar en större variation bland anläggningarna, vilket kan göra det mer komplicerat ifall man inte känner sig hundra säker på vad som finns och hur det fungerar och vad som faktiskt bryts och vad som faktiskt är kvar strömförande. Så vi har inte tryckt så hårt på det, men vad vi ser på marknaden så börjar det komma mer och mer, vad ska man kalla det, systemövergripande säkerhetssystem som Rapid Shutdown Systems och liknande, som kanske kommer ta över vissa delar av det som optimerare gör idag. Så än så länge håller vi oss lite lite avvaktande när det gäller optimerare, men vi ser definitivt att man kan ha väldigt mycket nytta av det om man väljer att sätta in. Men det är också viktigt att det följs upp i dokumentation och funktion framför allt. Vad gäller för privatpersoner? Ja, villor, det är ju det vi pratar om i de fallen och där är det inte lika komplexa byggnader på det sättet. Man har ju ofta inte de höga höjderna och de stora taken. Men sen kan installationen vara betydligt krångligare utförd med mycket invändigt kablage och oklara, ja, specifikationer och dokument, anvisningar kan man väl säga. Det är lite enklare för våra liksom, första insatsmöjligheter men kan bli mer problematiskt sen vartefter man tittar på möjligheten att släcka och begränsa branden. Men vi har väl gjort vårt val att råd och anvisning nummer 22 att den riktar sig mer till större anläggningar med mer komplexitet där vi känner att det behövs bättre insatsstöd för att kunna göra en vettig insats. Och privatpersoner behöver därför inte kontakta oss eller skicka in något underlag så ifall man vill installera någonting hemma hos sig själv. Så det var de vanligaste frågorna vi får. Lite om vårt pågående utvecklingsarbete. Vi har ju jobbat senaste året egentligen med att få till någon sorts ny standardisering för skyltning i och med att det saknas i dagsläget. Det har flutit runt lite olika förslag på skyltar av varierande kvalitet. Men de här som ni förhoppningsvis ser nu, det är de vi har försökt landa i som följer den liksom traditionella skyltningen för brandredskap och liknande. De skyltarna ni ser till vänster där kommer väl ur den här SEK-handboken och det är väl egentligen bara för att indikera att det finns en solcellsanläggning på plats. De andra är lite mer för våra hjälpmedel under insats då. Vi hoppas att vi ska kunna få alla andra räddningstjänstemän på tåget så att i alla fall skyltningen är gemensam över hela landet, även om inte råd och anvisningen är det. Vi jobbar även med en uppdatering av råd och anvisning 122 då, som är för solcellsanläggningar och batterilagringssystem. Vi ska försöka göra den ännu tydligare. Det är svårt att göra den för detaljerad för man vill ju täcka in så många fall som möjligt. Men vissa av delarna har vi sett att många har fortfarande frågor om. Så där ska vi försöka tydliggöra beskrivningarna och vad vi försöker uppfylla med de sakerna vi tar upp. Vi kommer att ha en utökad del om batterier, speciellt vad det gäller de här mer och mer vanliga containerlagersystemen för batterier. Och vi kommer även försöka ta fram en ny mall för insatsplanerna så att det ska bli tydligare. Och med insatsplanen så menar jag de här orienteringsritningarna som jag pratade om.